Hej och välkomna till Plan International Sveriges ungdomsråd. Idag sitter vi för andra dagen på ungdomsfestivalen We Are Stockholm här i Kungsträdgården. Mitt namn är Sandel Huda och jag är en av medlemmarna i Plan Sveriges ungdomsråd. Mitt namn är Hanna Staxäng och jag är medlem i Plan International Sveriges ungdomsråd. Och jag sitter även med som observatör i styrelsen. Och mitt namn är Christian Isaksson och jag jobbar som koordinator för ungdomsrådet på Plan International Sverige. Vad enligt er är ungdomsinflytande? Ungdomsinflytande enligt mig är makt. Men det är liksom så himla brett så det kan vara så himla många olika saker som betyder att man har inflytande då. Exempelvis kan man ha ungdomsinflytande i hemmet där man får vara med och bestämma om vad som ska ätas till lunch exempelvis. Man kan även vara med liksom i skolan och bestämma i elevrådet exempelvis då. Sen finns det ju andra på andra plan liksom. Så som vi är med i ungdomsrådet och får ungdomsinflytande. Ja, det finns en risk att jag blir lite teknisk för att svara på den frågan. För i ordet ungdomsinflytande så finns det två delar. Det är ungdom och inflytande. Och att man pratar om ungdomar innebär att man pratar om en generation. Som att det finns en generation även äldre. Det innebär att det är en grupp som behöver ha inflytande. Ungdomar är den. Makt är ett jättebra ord. För att det finns någon maktskillnad i de här generationerna, yngre och äldre. Inflytande är att man har möjlighet att vara med och påverka på olika sätt. Varför är det så viktigt med just ungdomsinflytande? Varför behövs det? Det som är viktigt med ungdomsinflytande är att man kan få många olika perspektiv. För jag är övertygad om att många perspektiv och många sätt att se på saken berikar vår värld. Och om man utesluter ungdomar så tappar man den delen. Och då missar man också många möjligheter. Hur jobbar Plan International Sveriges ungdomsråd med just ungdomsinflytande? Jo, vi arbetar på många olika sätt. Bland annat genom att få vara med i styrelsen som en del där. Observatör har vi två stycken. Där vi får vara med och komma med råd och tips på hur man liksom ska få fram eller bygga vidare organisationen och få den liksom att fungera i längden. Och Christian, hur arbetar just Plan International med ungdomsinflytande? Plan International arbetar med ungdomsinflytande på i princip alla nivåer. 2013 antog vi en strategi som innebär att vi 2020 ska ha ungdomsråd i alla våra planländer som ska vara råda inspirationsgivande och ha inflytande i våra interna beslutsprocesser. Att vara med och påverka kring planering av våra program, utförande av våra program och även vara med i utvärderingen av de här programmen. Vi har ungdomsråd som ett alternativ. Vi har globala ungdomsråd som innebär att vi har ungdomar från flera olika planländer som jobbar på absolut högsta internationella nivå. Och så har vi ungdomsråd i våra lokalsamhällen. Så det finns på alla nivåer, helt enkelt. Jag tror att det är en av de absolut viktigaste frågorna om vi ska jobba för att bli en demokratisk värld. Att låta ungdomar vara med och påverka. Att stötta ungdomsorganisationer i de olika länderna är det absolut viktigaste, tror jag. Plan jobbar ganska mycket genom att stötta lokala ungdomsorganisationer och få dem att samverka för att också kunna vara med och påverka agendan som ungdomar. Det handlar om att ha örat mot marken som organisation och som internationell non-government organization. Om vi ska vara en relevant aktör för de här ungdomarna så måste vi lyssna på dem helt enkelt. Tack så hemskt mycket för att ni kom och gästade på våran podcast. Och tack för att ni har varit med och lyssnat. Imorgon är det ett nytt tema där vi kommer prata om de här. Virtual reality. Så är ni intresserade så kom tillbaka imorgon. Tack för oss. Hej hej.